Det här är Benjamin och Per och hunden Ringo. Du, jag kommer inte på tennisen imorgon. Varför inte? Jag ska på konfirmation. Okej. Okay. Ska du konfirmeras? Ja, men jag har hört att man måste vara döpt för det. Är du döpt? Ja, det är Per. Men vad har det med konfirmationen att göra? Ingen aning. Jag känner press när vi kan fråga. Ja, men det gör vi det. Ja. Hej, Kent heter jag. Per. Hej Per. Hallå Benjamin. Hej. Kul att ni ville komma. Ja. Yeah. Vi går bort och sätter oss där borta i bassängen. Det är så att vi ska konfirmera oss nästa år. Och vi har hört att man måste vara död för att bli det. Stämmer det? Och i så fall varför det? Ja, det är en jättebra fråga. Vi ska ta det från allra första början. Det är ju så här att de allra flesta som döps är små barn. Det har ni säkert sett. Den här storleken. Och så bär man fram dem till dopet, mamma och pappa eller någon släkting. Och så döps man. Dopet brukar vara en stor familjehögtid i kyrkan. Karl Olof Samuel, jag döper dig. Vid dopet häller prästen vatten 3 gånger på barnets huvud. Dopvattnet finns i en dopfunt. Ordet funt betyder källa. Vattnet är en symbol för renhet. Och vatten måste vi ju ha för att leva. Det ger liv.